31 och 21 i matematik 2B, matematik 2B Cvux. 31 31 i 2A. 31 17 i matematik 2C. En likbent triangel är här en vinkel 50 grader. Undersök vilka värden som är möjliga för yttervinklarna. Ska vi titta. Jag ska bara deklarera att den här är en likbent det betyder att den här är lika. Eh, om vi kallar den här för 50, den här först som är 50. 50 grader. Så har vi... Och sen kallar vi den här för yttervinkel. Då. så kallar jag den här för X Och kallar jag den här för A och A. Så har vi 2 A, adrm är 50 grader. Är lika med 180 grader. Eh, basvinklar av en Likbent triangel är lika och det finns en till som jag har använt. Eh, vinkelsumman, vinkelsumma av en triangel. Så, eh, då löser vi a, så tar vi med 50, så tar vi med 50 grader. Så har vi 2 a är lika med eh, 130 grader. Det vill säga, yeah. om vi dividerar med 2 där så har vi a är lika med 65 grader. Så dessa två är 65 grader. Eh, undersök vilka värden är möjliga för yttervinklarna. Så vi har x är lika med 50 adderar med 65 grader. Och vi har den vi har använt, Satsen. Då har vi x är lika med 100 15 grader. Det finns en till. Vi ska deklarera igen. Den här är 65, har vi räknat redan. Och här är 65, vi behöver inte deklarera igen hur vi räknade, där vi, vi räknat redan. Där är 50 fortfarande. Men där är vår X. Alltså här är vår X. Det vill säga, den som är yttervinkelsatsen vi sen, X är lika med 65. Den som är inte är bredvid grader, därmed 65 grader. Så har vi X är lika med 130. Grader. Och det är fortfarande ytter? Vinkelsatsen. Sen. Satsen. Och Det finns en till möj möjlighet. Vi ska bara deklarera. Här är vår 50 nu. De har inte preciserat var 50 är. Det har vi deklarerat redan innan, så vi behöver inte berätta en gång till. Då blir det 50-50, det måste vara här 80. Och Då provar vi här då. Här är X. Den. Vi provar där också, vi kallar den för Y nu. Så, så att X är lika med, de ser inte bredvid, 50. Grader adderar med 80 grader. Så får vi 130 grader. Och Y som är inte bredvid i är lika med 50 grader och är med 50 grader är lika med 100 grader. Båda här har vi använt ytor Vinkelsatsen. Okej, okay. det ska vi titta. Vad är möjliga? Så Möjliga är... Vi tar vinkelsatsen, möjliga är svar skriver vi här. Det är möjligt med 115 grader. Det är möjligt med 130 grader. Det är möjligt med 100 grader. Det finns tre möjligheter.